Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Och Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Motordag idag med vår förening Karlstad Racing, så ska bjudas på mycket däckrök, däckskrik, snabba bilar och högljudda bilar. Det är lite olika moment. 200 meter vet jag ett. Ja, 201 meter kör vi ju. Det är ju åttondels mile kommer ifrån det där. Och det är ju rakt framkörning här bakom oss. Och sen kommer vi även köra drifting uppvisning av Alexander Granlund och även prova på drifting för de som vill prova, alltså köra på sladd. Utöver detta så har vi även en bilutställning med vackra fina bilar och DB Drag Race, alltså spela så högt det bara går med din bilstereo. Jag tänker på sådana här Cannonball 500 och sådana här saker. Man kommer ihåg förr Örsundsrakan, men det här är ju mer kontrollerat. Ja, vi var ju på Örsundsrakan innan vi hamnade här. Det var ju då föreningen grundades på grund av några olyckor i början på 2000-talet. Så, och då valde vi att försöka hitta ett lagligt alternativ och där är vi nu. Ja, du kan väl berätta om den här resan till SIT då? Ja, ursprungligen, alltså vi alla vet vad som hände på Örsundsrakan. Det var ju varje söndag klockan 7 där man körde så fort det bara gick. Men jag vet inte om det var 2001 eller 2002 skedde en olycka där i slutet på rakan och även här på flygfältet en lördagkväll som var dödlig utgång. Och då satte vi oss ner med polis och kommun och bildade den här föreningen då. Det är ju populärt, motorer, det är många som gillar motorer, alla åldrar. Ja, visst är det så. Intresset är ju jättestort för det här. Tyvärr får jag lov att säga att vi har fått mindre och mindre tid på den här flygrakan. I år är det bara endast ett tillfälle och det är idag då. Hur fick du själv det här intresset då? Ja, det bara kom till mig. Jag tror det var en typisk grabbje. Jag var väl 13-14 och tyckte bilar var fränt. Och så alla i kompiskretsen höll också på med bilar, så på den vägen är det helt enkelt. Så är du tävlingsledare här då, vad är det du bedömer? Ja, tävlingsledare är väl tävlingsledare över hela anläggningen egentligen idag, så det är väl mig alla kommer frågor till och vem, vad och hur då. Det är ju en liten ramp här, vi ska säga, uppe här och lite utrustning och så, ni kan mäta tid och så här. Ja, bakom oss här så har du ju line-up som det kallas, det är där de kör fram bilarna, värmer sina däck och sen stagear in, alltså placerar sig rätt för start då. Och sen så det kallas ju tidsträning, du kör ju för att sätta din egen tid, men du har ju alltid en bil bredvid dig som du gärna vill tävla mot ändå då, så är det ju. Det går åt mycket däcken sån här då, va? Jag skulle tro att det blir ganska dyrt på det här kontot, drar jag. Gammal bil det här, så det här räckte jag för många år sedan. Ja, en riktig klenoder är det. Över 40 år gammal bil. Rullar på riktigt bra. Ja, vad har du gjort med den då för att få den här speeden? För jag såg du var ryggig, var du? Ja, det är ju turbomotor i då. 16 ventiler. Och lite skapligt med laddtryck. Barndomsdröm att dra på så här? Lite grann, ja. Det är på lagom nivå. Det är sköj. Allt jag tyckte om dragracing och nu har jag chans att köra lite själv. Det ska jag. Tidigt motorintresse? Ja, jag var direkt uppväxt ovanför en bilaffär i Karlstad. En Corvette här, Stinger Ray heter det väl. Den är nästan för fint för att åka runt med här. Ja, men en leksak kan aldrig vara för fin så. Nej, det har funnits med hela livet. Man kunde rabbla de flesta bilmärken redan som liten. Sen har det hängt med och det är amerikanare som gäller. Vad var det för bilar under tiden förut då?
Nej, jag har haft en Firebird, en gammal Mustang, en Hot Rod, Cheva. Nu är du lite äldre och kommer lite längre, men du ville testa det här. Ja, jag har varit här som åskådare tidigare, men det ser kul ut så man måste ju prova. Hur mycket finns det under huven här? Ja, vad kan det vara? 350 hästar kanske. Ja, jag har alltid varit motorintresserad. Jag tycker det är en lagom och lättsam nivå. Skönt att få känna lite på krafterna. Ja, det är roligt. Se om det ger resultat man har pyssel med. Den här krukan då på huvudet, det var någon som sa han har lite ollon på huvudet, sa han. Ja, det kan väl kanske vara rödgrammen. Det är en replika utav en gammal 50-talshjälm egentligen, som det är Davida Classic heter det. Det är ju en bedömningssport då. Där vi har tre bedömare när vi kör tävling. En bedömer hastighet, en bedömer vinkel, en bedömer tangeringspunkter som är utsatt på banan då. Och det är under kval då. Då kör vi en och en. Sen så kör vi två och två i en elimineringsstege. Då ska den bilen som ligger först, den ska köra sin kvalrunda, och så har vi en bil bakom då som ska köra likadant som den första bilen, om man säger då. Hur kom du in på det här då? Ja, det är ju en uppväxt i Åräng. Det har varit med i sladding när jag var yngre. Ute på sjön och ute i skogen. Jag frågar mig, är du sponsrad med däck eller? Jag har sponsorer som hjälper mig med däck, men jag har ingen ren däcksponsor tyvärr. Du kan berätta om motorn lite då. Motorn är en rak 3 liter 6a från BMW, från en 91 års modell som jag har byggt om. Så ja, 2,5 liter original, nu 3 då. Sen är det smidda kölvar, stakar, andra kammar, ventiler, ventilfjärer. Så liksom, det är bara block och toppen som är original kan man säga då. Så jag plockar ut 997 hästar och 1175 newton i motorn. Så han är stark. Ja, det låter det som det, men hur länge håller den då? Du byter delar och skruvar med den här hela tiden? Jag har kört upp över 100 däck den säsongen och inte rört en enda skruv än så länge. Så peppar peppar, så det lirar jäkligt bra nu. Men du kör detta varje helg, är det någon SM-serie eller? SM-serie kan man köra, men jag har valt att inte köra den i år för att få bilen att fungera 100%. Så nu satsar vi på Europa nästa år. Okej, men det här är värstingen här på fält idag? Det här är nog den värsta driftingbil vi har här idag, ja. Inte någon vanlig bil det här? Nej, det är en enda i Sverige faktiskt. Det är en omgjord Toyota MR2. Designen kommer från Porsche Boxster, men det är en kopia från filmen Too Fast and Furious. Med exakt lika bodykit och vinge. Vad har du i taket då? Det är en ondskefull vilde som bytt sig ut. Det är en liten alien så då. Det är därför jag döpte bilen till Spite Savage, som betyder ondskefull vilde. Jag ser det ju mycket i framrutan här, olika instrument och saker. Du kan väl berätta, du pratade med mamma om att det går att spela tv-spel in till och med. Ja, det stämmer. Det finns både ett PlayStation och ett GameCube för barn kan sitta och spela i på utställningar då. I skärmarna, i solskyddena. Hur får man det här? Hur länge har du på med det här? Ja, det blir sjätte året jag håller på. Så det är en rolig hobby. Men bilen den köpte du som man var, och sen har du satt till alltihopa rätt andra också? Ja, bilen köpte sin original, sen har jag haft vänner som ligger bakom lite grann i den som är väldigt duktiga då, så jag har gjort en del grejer. Det är ett livsverk? Ja, och jag brukar säga att det är ett rullande konstverk, för det är mycket handgjorda grejer i den här gröna på instrumentpanelen är handgjort, och i dörrsidorna. Och sen brukar jag köra studentkörning och till balen och sånt, för man kan ju ta bort taket så det blir en cab. Och så är det en kopia från filmen Fast and Furious, och när åttan har premiär nu på Filmstaden så ska denna få stå där inne och visas då. Vad är nästa projekt då, en bordisk? Nej, jag ska sätta en lustgas i bilen.
Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Och Konsum Värmland stöder värmländsk idrott.